Ja, och nu blir det lite instrumentflyttning här. Tjena, här ser jag, det är Kardemumma. Är det ni som är Kardemumma här, eller Stig Järv? Gissa jag på Kardemumma. Vi kallar honom Kryddan. Hej! Är det inte du som är Micke Moster? Jo, det stämmer det. Heter det Micke Moster eller Moster? Nej, Muster heter det. Muster! Ja, vilken skillnad på Muster och Moster, eller hur? Ja! Det är lite tunt tycker jag, eller hur? Ja! Muster till som inte sitter och knoppar här. Ja, det är Micke Muster. Var är Muster? Muster. Muster, ja. Är kanske inte så känd där hemma i Sverige, men desto mer känd i Ryssland. Den har turnerat under många år. Och fått både medaljer, utmärkelser och du har väl tittat på det där huset på torget också? Ja, visst. Ja, just. Och är Månskenssonaten vi ska föra? Ja, det här piano skulle säkert tycka det, men tyvärr så blir det lite värre. Det blir lite värre än Månskenssonaten. Välkommen och lycka till. Varsågod. Okej. Gotta do, honey. Stand in one spot, and then you wiggle it around just a little bit. You know that turns me on, honey. Yeah. I'm gonna play some boogie woogie, all right? Så där ska det se ut. Så ska det se ut. Ja, då är det bara att börja göra grammofonskivor då. Ja, det tror du. Ja, det har vi bestämt redan. Vi vill ha grammofonskivor, eller hur?
Ja, så var det med den saken. Hejsan lilla Elin. Är det två fullpoängare idag? Det här är Micke. Muster. Vad är Muster? Muster. Muster, Micke Muster. Ett namn att lägga på minne, eller hur Elin? Ja. Ja, vi ska lägga dig också på minnet Elin. Vi ska hänga på dig en liten guldmedalj. Bästa sorten i 18 karat stångjärn. Emaljerad så att det ser ut som guld. Och här hänger vi på Micke en liten medalj också. Försiktigt du, så inte emaljen går. Så där ja, det var jätteskönt att ha er här. Hoppas få träffas igen. Alla tiders. Tack för att ha lilla Elin. Och god jul och lite annat också. Nytt år och så. Och kålhuvud får du senare ikväll. Tack ska ni ha.